1165, vi har beräknat där, vi har A. Vi kan ta A där, kopierar först roten ur negativ 3 i parentes, i kvadrat. Då har vi, vad sa vi? Då har vi negativ 3 upphöjt till 2, blir det roten ur av 9 och då får vi 3. Ta B, ser B, roten ur 3 upphöjt till 2, adderar med 4 upphöjt till 2. Så har vi roten ur 9, adderar med 16. Då har vi roten ur 25, då får vi 5. C, vi ser där nu då, roten ur 4 multiplicerar med 10 upphöjt till 8. 10 upphöjt till 8. Så kan vi, ni kan sätta isär den om ni vill. Men jag tror vi gör det. Det här är roten ur 4 multiplicerar med roten ur 10 upphöjt till 8. Så har vi 4 är 2. Den här 10 upphöjt till 8, roten ur, det ska jag skriva på sidan här, är lika med. Det är samma sak att skriva 10 upphöjt till 8 upphöjt till en halv. Och vi har en lag som säger så här, a upphöjt till x upphöjt till y. Då multiplicerar man den. Så har vi 10 upphöjt till 8 gånger en halv, det är 8 halv. Eller det är bara 10 upphöjt till 4. Så vi har 10 upphöjt till 4. Ni kan skriva på det här sättet, tror jag. Men om de vill att ni ska skriva utan exponent så har vi 10 000 gånger 2. Då blir det alltså bara 20 000. Jag såg nu att er bok har annat sätt att räkna. Titta på den. Men det här är det sättet som jag har räknat. Men som sagt, er bok har eget sätt att räkna. Vi ska titta på det. Aha. Ska titta på det. Nu funkar det. Ibland funkar inte det. D, vad säger den? 1165D. Vi har roten ur 9 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. A, den här igen, som jag har sagt, ni kan göra det så att det blir så här. Ni har roten ur. Det går bra. 3, 9, multiplicerar med 1, 10 upphöjt till 2 istället nu då. Så har vi, om vi räknar dem nu, 9 dividerat med 100, om ni vill skriva där, så har vi 3/10. Inget annat. Eller som sagt, ni kan sätta isär dem. Roten ur 9 multiplicerar med roten ur 10 upphöjt till negativ 2. Och då får ni 3 multiplicerar med roten ur av 1 dividerat med 10 upphöjt till 2. Så får ni 3 multiplicerar med 1 dividerat med 10 då. Därför det blir 100. Så kommer ni tillbaka till 3/10. Det är upp till er.